Ja, men alltså kolla på det här. Vilket plåtmästerverk. När jag var här sist, då var det både vitt och blått och allt möjligt. Men det rev ni ner på en dag. Ja, det är på andra sidan kvar. Och lite på huven och skuffen också. Skuffen är blåvit faktiskt. Finska flaggan. En finsk Mercedes. Men du ringde mig och sa så här, men nu har vi kommit så här långt. Men nu behöver jag lite grejer för att passa in. Vad var det du ville ha för någonting? Vi ska ju fixa lite dörrspringor så det blir schysst runt hundben. Sånt där. Och vi hittar ju lite smått neråt. Det är gamla lagningar. Fortfarande är det ju här en fin bil. Alltså. Speciellt för att matcha och den här årsmodellen. Men nu vet vi vad vi har och resten får vi ju handtillverka. Du ser ju liksom runt lister. Här är det ju liksom små hål. Och det är liksom om man blåser på det där, då kommer det gå ännu mer hål. Så det där måste, hur kommer det gå tillväga? Skär ur det där och gör en ny bit där? Det finns två alternativ. Antingen gör man en ny skärm under list. Eller så lappar man i det där. Jag ska kolla liksom skicket under så vi inte lagar onödan och finns någonting kvar. Det ska ju bli en fin bil. Så att vi gör det ordentligt. Sen stämmer jag av vart eftersom då. Sen så var det, jag hade ju fått då, vi hade två stycken skärmkanter bak, både vänster och höger, så det löser vi lite. Men sen så ville du ha sparklådelisten också. Ja. Jag tog med dem jag hittade, jag är lite osäker på vilken som ska vara var då. Ja. Serverkanter. Men då ska jag fråga dig, för att vi har ju lite ett problem där i framända, eftersom skärmen är nu 7,5 cm längre än original. Så då är frågan om hur man ska lösa det med listbiten. Så jädra skönt, för det har inte ens jag tänkt på. Vi kommer att förlänga dem, gör vi då. Enklaste då, det är ju att hitta en likadan list och ta de bitarna ur. Okej, men då har ju jag och min kompis Dan på veteranbilsdelar i Skåne som är specialist på sånt här. Så då ser jag till att försöka hitta ett par extra, eller kanske räcker med en extra, bara du får ut några bitar. Hittar du inte det så då knäcker vi ju rostfri plåt, men det är alltid olika legeringar och då är det ju olika glans, då får man liksom, annars kan man se att det är olika material. Okay. Så det är enklast. Ja, vi får se. Sen så har jag då med mig också resten som du bad om, och det är då framlykter och baklykter. Den där är nämligen, för jag har ju då två par Europalykter i reserv, för att den här Amerikalykterna som jag tänkte ska sitta där är själva, du ser den där mojängen har gått av, det är alltså. Precis. Det är som en hake liksom. Är det vänster höger på den här också? Nej, jag tror faktiskt inte det. Men då tänkte jag vet inte om det går att sno den där och ersätta den här som är av. Eller om man kan laga den där. Så att nu, Robban körde bara med en sån här plaststripe för att hålla upp den. Men, det här är veteranbilar. Teoretiskt tar det 5 minuter, eller 1 minut, att skruva dit en sån här grej. Men på alla veteranbilar, så man ska sätta dit det, då är fästet av, skruven passar inte, någon har dragit in gipsskruv. Ja, vice versa. Men hur har du kollat någonting fram i och sett hur det ser ut? Ja, det ser ut lite som väntat. Det är därför jag vill ha såna här grejer. Här har vi hittat en snygging. Hoppsan sa jag. Men det är någon som har varit där och lappat alltså någon gång. Och det är ju ingen som vet om det där är gjort för 20 år sedan eller 30 år sedan eller mer. Mm. Det är därför man måste ha sånt här för att passa in sånt här. Mm. När man lagar det. Mm. Så att man får, ja, Mercedes-springorna då liksom. Alla gliper ska vara fina och tajta då. Men det var en del spackel på där, för att man såg det ju inte tidigare liksom. Det var en bra koka. Glasfiberspackel och ja. Nej, men över en centimeter var det där uppe på uppbyggt då. Men annars måste jag säga, det är ju ändå, jag är lite, det här är ju liksom 53 år gammal plåt alltså. Jag tycker det ser ganska stiligt ut ändå. Den är jättefin, och som jag sa, speciellt för att vara så gammal, och Mercedes. Mercedes, ja, de har lite shit och grejer och lite allt möjligt som gör att det kryper väldigt länge när rosten syns. Och sen som en sån här bil, alla ställen där vi har slipat fram, där har det varit snyggt isolerat med glasfiberspackel som ger en tät hinna.
Så att när det väl kommer fram, då lossar hela kokan nästan. Och det hade hänt om, beroende på hur du åker med bilen då, men om 2 år eller 5 år eller något sånt där. Men nu ska vi göra det här bra, så nu gör vi enligt skolan. Då har du fått det du behöver, så får vi se hur det går att passa in. För det är ju baklysen också som vi har pratat om, och där var det ju hela bakstammen är ju lite tjoho. Ja, det var det ju över en centimeter spackel också. Den går ju, det är svårt att se kanske på kamerabild, men den svajar in hela. Den har ju en gammal smäll någonstans på bakändan. Om man tittar på skuffspringan så är den fin, och sen ökar den ut i kanterna. Och, ja, yrkesskada, alltså Mercedes, är det bättre än så här. Så det är någonting som har hänt någonting, men genom åren. Som på alla bilar. Ja, men då tar vi slutbilden förbi den fina finska flaggan som du har slipat fram här. Ja, det är klart. Den där. Han gjorde det där för att skicka till Mirka slipapper, det är ju finskt.